Och en trevlig helg. Hej då. Jag har kört den här postbilen varje dag sedan 82. Ibland kan det regna, men idag är himlen blå. Jag bär på ord och tankar, på siffror, löften och svek. Som en bibliotekarie i livets bibliotek. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura från någon som blir blåst. På en postorder förskottsavi som är stämplad i Borås. Ett paket till lilla Jenny och en tipsvinst till Edins. Och så veckans vackra kärleksbrev till byns enda blondin. Vem är det som skriver alla hennes älsklingsord? Vem textar hennes namn så vackert med en penna röd som flod? Hon sitter alltid i fönstret som om hon väntade på mig. Tänk om hon någonsin bjöd in mig, men hon säger knappt ens hej. När jag bär vykort till fru Hansson, en faktura från någon som blir blåst. På en postorder förskottsavi som är stämplad i Borås. Ett paket till lilla Jenny och en tipsvinst till Edins. Och så veckans vackra kärleksbrev till byns enda blondin. Och jag har ingen som väntar, det är tyst när jag kommer.